Då var vi tillbaka med ett nytt avsnitt här på Car Explorers. Vi befinner oss i Marocko i närheten av Atlasbergen och det här är den nya Toyota Land Cruiser. Med andra ord så kommer det här avsnittet bli något alldeles utöver det vanliga. Och just Land Cruisern, den har ju varit med ett tag, i mer än 70 år. Och mer än 10,4 miljoner sålda exemplar. Med andra ord är det här en riktig legend. Och just den här bilen är den femte generationen av Toyota Land Cruiser som visades så sent som i augusti 2023. Och den ska ha förbättrade egenskaper både på asfalterade vägar och utanför. Något som vi självklart kommer att testa under dessa dagar. Och just den här provkörningsbilen, det är den varianten som kommer att säljas i Europa och Sverige. Det vill säga under huven hittar vi en fyrcylindrig dieselmotor på 2,8 liter som levererar 205 hästkrafter och 500 Newtonmeter. Och med dessa ord så säger vi häng med oss på denna provkörning och detta terrängkörningsäventyr för att se vad vi tycker om nya Toyota Land Cruiser. Innan vi går vidare med dagens provkörning och terrängkörning här med Land Cruiser så vill vi som vanligt passa på att säga, är det så att ni gillar våra recensioner och vill se fler av dessa, glöm då inte att prenumerera på vår kanal Car Explorers. Det tar verkligen bara några sekunder att klicka på knappen, men det gör ju att det händer två saker. 1. Ni missar aldrig när vi lägger upp nytt content och 2. Det är det bästa sättet för er att visa ert stöd för vårt arbete och vår kanal. Men nu tillbaka till dagens provkörning och recension här av Land Cruisern. Och låt oss som vanligt passa på att ta ett snabbt varv här runt bilen och lära känna den lite bättre. Och innan vi gör det så känns det som att i princip alla biltillverkare har fått samma instruktioner för sina terrängbilar. Designa en bil som ser lite retro ut och gärna bygger på ett heritage. Och 2. Se till att ha en design som är väldigt rektangulär och boxig. Och det här är resultatet. En väldigt boxig och rektangulär bil som ser samtidigt väldigt tuff och robust ut. En fantastiskt lyckad design tycker både jag och Pavel från alla olika vinklar. Och just den här femte generationen ser verkligen helt annorlunda ut jämfört med den fjärde generationen av Toyota Land Cruiser. Och här kan vi verkligen se några exempel på de rektangulära formerna. Vi har dels själva strålkastarna som är väldigt rektangulära. I en First Edition så går det att ha faktiskt runda strålkastare, men annars är det dessa som gäller. Vi har grillen, också den väldigt rektangulär där det står tydligt Toyota utskrivet. Och hur vet vi att den här bilen även är anpassad för terrängkörning? Jo, vi har skyddsplåt här under så vi behöver inte vara superförsiktiga under vår terrängkörning för vi har lite skydd. Låt oss då kika på bilen här från sidoperspektivet och här kan vi verkligen se den boxiga formen som bilen har. Och bilen den mäter 492 cm, längden alltså. Och det här ska ändå sägas att det här är den mindre Land Cruisern som då har tilläggsnamnet J250 och det är den bilen som kommer att säljas i Europa. Men det finns alltså en lite större Land Cruiser som då har tilläggsnamnet J300 som kommer säljas på andra marknader. Och när vi står här från sidoperspektivet så kan vi kika lite närmare på några detaljer. Om vi börjar här med dessa maffiga skärmar runt hjulhusen. De ger bilen verkligen ett väldigt tufft utseende och det gör sig väldigt väl. Några andra detaljer som är värda att nämna. Vi har ett fotsteg för att enkelt ta sig in i bilen. Kanske inte helt optimalt när man ska köra i riktigt tuff terräng. Vi har dessa maffiga och enorma sidospeglar så att vi får god sikt bakåt. Och notera här även hur långt ner rutan går. Och det är för att man enkelt ska kunna kika över och se vad som finns här i närheten av bilen. I tillägg till det som visas på infotainmentskärmen och via 360 graders kameran. En riktigt bra terrängkamera som vi kommer kika på lite senare här i videon. Slutligen har vi ett platt tak. Kanske bra att ha för ett taktält. När vi står här från sidoperspektivet så kan vi även nämna att Land Cruisern är byggd som en riktig terrängbil. Det vill säga den är rambyggd. Precis som bland annat Suzuki Jimny eller Ford Bronco. 2 bilar som vi ganska nyligen har kört här på kanalen. Och här kan vi även nämna att vi har en markfrigång på 21,5 cm. Inte jätteimponerande.
Vi har ett vaddjup på 70 cm, vilket är bra. Och slutligen har vi en dragvikt på 3500 kg. Mycket bra där. Då står vi här bak vid bilen och här fortsätter uppenbarligen de boxiga och rektangulära formerna. Bland annat som kan ses här på bakljuset, LED-bakljuset. Gör sig väldigt väl på den här bilen. Lutar vi oss lite ner, eller ganska mycket, så kan vi se att vi har ett reservhjul här nere och ett avgasrör i väldigt klassisk eller traditionell stil. Men man tar det som funkar såklart. Kikar vi på bagageluckan så går den faktiskt att öppna bara den övre delen. Om jag klickar på knappen här så kan jag öppna den bara så här ifall jag vill plocka något som är lite högre upp. Och notera även att det finns en liten kamera här och det är inte backkameran utan den här kameran är till för backspegel, den digitala backspegeln om vi kan kalla den så, som gör det möjligt att se bakåt, speciellt när det är fullastat här och den vanliga eller traditionella backspegeln inte visar vad som finns bakom en. Väldigt bra funktion och speciellt med tanke på att den är bakom bagageluckan så kommer den aldrig bli smutsig. Och ja, det är en funktion som ses allt oftare i moderna, speciellt terrängbilar. Jag stänger ner det lite snabbt. I och med att vi inte har ett reservhjul här på bagageluckan så kan vi faktiskt öppna den uppåt istället för åt sidan. För vi är annars vana vid de terrängbilarna som vi har kört så har de oftast haft ett reservhjul och därmed öppnat åt sidan. Men nu kan vi alltså öppna den här uppåt och det kan vi göra nu. Och så kan vi sakta men säkert se att det finns uppenbarligen en hel del utrymme. Det är ju en väldigt boxig bil så då har vi väldigt mycket förvaringsutrymme. 742 liter för att vara mer exakt. Och här kan vi även nämna att det är den 5-sitsiga varianten av Land Cruisern som vår provkörningsbil här är. Och då har man så mycket bagageutrymme. Det finns även en 7-sitsig variant som då med alla säten öppen uppenbarligen kommer ha lite mindre förvaringsutrymme. Då har jag hoppat in här i bilen och ett tydligt tecken på att det är en riktig terrängbil det är att vi har en grab handle för att det ska vara lättare att ta sig in. Och låt oss kika på hur det ser ut här inne i bilen och vi kan direkt se att den exteriöra designen fortsätter även här inne. Vi har en väldigt boxig form här runt själva infotainmentsystemet, väldigt rektangulärt är det. Och på tal om infotainmentsystemet, själva skärmen det är på 12 tum, lite drygt. Och vi har både Apple CarPlay och Android Auto. Systemet i sig är väldigt modernt, hyfsat lätt navigerat men kunde ha gjort det ännu bättre. Och det är en väldigt skarp bild. Vi har väldigt mycket information, terränginformation. Och just nu här i det här läget ser vi, om vi sitter i högväxel sitter vi just nu, vilket körläge vi är i. Vad det är för lutning på bilen och liknande. Men det finns massa olika lägen som vi kommer kika på här när vi kör i vår terrängkörning här. Kikar vi lite längre ner kan vi se att vi har en massa trevliga knappar och reglage och vred. Och de är också ganska stora så att det ska vara enkelt att hitta dem och enkelt att trycka på dem även om man har vantar på sig och liknande. Så är det så att jag vill höja eller sänka temperaturen då ska det vara enkelt, då är det bara att klicka här. Är det så att jag vill sänka ljudvolymen för att se lite bättre, ja men då ska det vara enkelt här och bara dra i det. Och det är faktiskt så att Toyota har intervjuat rallyförare i Dakar-rallyt när de skulle designa just den här delen för att just få en så pass funktionell miljö som möjligt. För man vill ju hålla fokus på vägen framför, hur man ska köra, vad man ska titta på och då vill man kunna göra de här små ändringarna ganska enkelt eller så enkelt som möjligt. Tittar vi lite längre ner, då har vi 3 stycken USB-C-uttag. 2 stycken för att ladda sin mobiltelefon. En för att koppla upp sig till själva bilen. Och så har vi ett HDMI-uttag här också. Här kan vi även se att vi har plats för induktiv laddning av en mobiltelefon. Men den här ytan är väldigt glatt. Så att telefonen har flugit lite fram och tillbaka när vi har kört den initiala terrängkörningen. 2 stycken mugghållare har vi här också. En växelväljare eller växelspak kopplad till den 8-växlade automatlådan. I den föregående generationen av Land Cruiser det var det en 6-växlad automatlåda. Vi har en massa knappar och vred här också men det ska vi titta på alldeles strax för det här är alla våra hjälpmedel till terrängkörningen. Och sist men inte minst så har jag ett väldigt trevligt armstöd här. Under det så har jag förvaringsutrymme
Och inte nog med det, så har jag en knapp här där det står Coolbox. Vilket innebär att om jag trycker på den, ja då börjar det kylas här. Så jag kan ha kylda drycker en varm sommardag. Tittar vi lite åt sidan, då kan vi titta här på dörrpanelen. Och den är väldigt trevlig. Massa mjuka material. Det känns väldigt sofistikerat om jag kan säga så. Väldigt ombonat för att vara en terrängbil. Och det är ju väldigt positivt skulle vi vilja säga. Och de här mjuka materialen är även i knähöjd om man kan säga så. Både på dörrpanelen och här i centerkonsolen. Och det är för när man kör ute i terrängen, då slår man ju både fram och tillbaka. Och då är det väldigt trevligt att han tas emot av lite mjukare material istället för hård plast. Så bra tänkt där, Toyota. Framför oss har vi en bra ratt. Bra grepp har vi här. Alldeles för många knappar på Toyota-vis. Det känns som att det är vår standardkommentar om ratten på en Toyota. Så här kunde man utan problem tagit bort en rad och gjort den lite mer enkel och lite mindre klumpig om man kan säga så. Men det är inte något man behöver hänga upp sig på allt för mycket. Det som är intressant om den här ratten, det är att det är, eller styrningen, det är att det är elservo. Och fördelen med det är att vid terrängkörning eller tuffare terrängkörning, då kommer ratten inte slå så pass mycket. Vilket innebär att man ska kunna ha tummen här inne utan att få den bruten. För vanligtvis så rekommenderas man att man har tummen utanpå ratten för att inte just det ska ske. Och sist men inte minst några ord om sätena. Sätena är väldigt trevliga. De är ventilerade i det här fallet. Det vill säga vi har både uppvärmda säten, kylda säten. Och komforten är väldigt bra. Helt okej stöd åt sidan. Ett bra säte helt enkelt. Inget utöver det vanliga, men helt klart godkänt. Låt oss då precis innan vår terrängkörning gå igenom vilka hjälpmedel vi har här i bilen. För det är ändå en hel del. Om vi börjar med det här vredet högst upp där det står Mode Select. Om jag vrider lite på det, då ser jag att jag har 3 olika körlägen här. Vi har Eco, vi har Normal och så har vi Sport. Och Sport är väl kanske lite udda läge i en terrängbil. Men vi har det här, så varför inte? Men det här hjälpte inte så mycket för vår terrängkörning. Och det är för att det finns en annan knapp jag kan trycka på här. MTS, Multi Terrain Select. Klicka på den och använder samma vred, så kan jag se att jag får ett antal terrängkörningslägen. Deep Snow, Mud, Sand, Dirt och Auto. Så en hel del olika lägen att välja mellan. Och det slutar inte här. För vi har en knapp under där det står Crawl. Och Crawl är en väldigt, väldigt bra funktion. Den är en sorts cruise control eller farthållare. Där man egentligen bilen kör framåt i terrängen. Anpassar alla system därefter. Och det enda man behöver göra är egentligen styra med ratten. Crawl-funktionen ska även vara väldigt bra om man litar på bilens intelligens mer än sin egna. Speciellt när det kommer till terrängkörning så kanske det gäller mig i alla fall. Att ta sig ut lite krångliga situationer när man har kört fast. Så Crawl kommer vi definitivt använda väldigt mycket här idag. Givetvis har vi några vanliga terrängfordons hjälpmedel som möjligheten att låsa bakdiffen, centerdiffen för att få jämn kraftfördelning bak och fram. Men vi har även en ganska unik funktion om vi trycker på knappen här som vi bland annat sett i Ford Bronco. Det är möjligheten att koppla bort främre krängningshämmaren. Och det är väldigt bra för att få verkligen ännu bättre möjlighet till kontakt eller däckkontakt eller hjulkontakt med marken. Så det hjälper verkligen med det, som gör både körningen mindre stötig, men det gör det även enklare att ta sig fram genom riktigt tuff terräng. Så det här är definitivt en väldigt bra funktion. Slutligen så har vi 2 lägen för fyrhjulsdriften, antingen i högväxel eller i lågväxel. Och det ska ju tilläggas att den här bilen har ju permanent fyrhjulsdrift. Ska vi precis köra i den genom det första hindret här på terrängbanan, och då ska vi testa hur det är att köra genom en liten ravin om man kan kalla det så. Så vad behöver vi för hjälpmedel då? Jo, vi behöver koppla bort krängningshämmaren fram och även ha centerdiffen låst. Och så kör vi på och så ska vi se hur det går för oss med dessa hjälpmedel.
Då har vi kommit till en brant nedförsbacke och då finns det en väldigt bra funktion här som vi ska prova på. Det är crawl control som egentligen är, precis som tidigare nämnt, en sorts cruise control, det vill säga en farthållare helt enkelt. Och nu har vi satt den på läge 3 och nu ska vi testa hur det är att bara använda de systemen, och det enda vi kommer göra det är styra lite lätt till vänster och höger. Resten kommer bilen göra med just den här crawl-funktionen. Låt oss se hur det går. Då har vi nästan tagit oss hela vägen ner för den här branta backen. Lutningen var som mest, tror jag, den strax över 25 graders lutning, så en hel del. Och det var verkligen inga problem alls med den här crawl-funktionen. Jag gjorde ingenting, bilen gasade på, bromsade och parerade där det behövdes. Jag styrde eventuellt lite. Imponerande. Det finns inte så mycket mer att säga än imponerande funktion. Det här gjorde Land Cruisern väldigt bra. Då har vi en väldigt brant backe här framför oss och vad ska vi använda oss av då? Jo, vi ska ha crawl-funktionen återigen, vår farthållare om man kan säga så, för terrängkörning. Den ska göra majoriteten av jobbet. Vi ska vara faktiskt i körläget auto och se hur väl bilen klarar av den typen av körning. En annan väldigt bra funktion att använda här, speciellt när man kör upp för en brant backe och man kanske inte ser exakt hur allting ser ut framför en, det är att bara kika på kameran som är just i terrängvyn här, så vi har otroligt hjälpsamt att se hur verkligen allting ser precis framför hjulen. Så det är de 3 funktionerna vi kommer testa här på den här väldigt branta backen. Nu kör vi igång! Nästan på 30% lutning här kan man se i kameran. Verkligen pusha bilen till max. Här i Marocko. Vill man ha ett annat vy här så kan man titta på terrängläget här också och undvika alla stenar, men även se sidorna av bilen också ordentligt. Då har vi precis tagit oss upp här för kullen och nu ska vi ner för den, och den är väldigt, väldigt brant här. 30 grader ska det vara. Och här ska vi återigen enbart förlita oss på själva crawl-funktionen för att verkligen se vad den är kapabel till. Så det enda vi ska göra det är styra lite lätt och resten låter vi crawlen sköta. Nu sätter vi igång. Nu kör vi faktiskt ner för den här branta backen, 30 graders vinkel, och ni kan se, det ser säkert helt konstigt ut här på bilden. Men crawl-funktionen är på, den gör i princip allting. Alltså jag verkligen att den får jobba ganska hårt. Men det känns väldigt säkert när den har kontroll. Och jag styr bara lite lätt till höger och vänster. Hur bra som helst. Imponerande. Vi kommer inte säga så mycket mer. För den här hinderbanan kopplar vi även ur främre krängningshämmare för att få ännu större hjulrörelse och optimera för markkontakt. Notera även hur enkelt bilen tar sig fram trots att vi har originaldäcken på. Då har jag hoppat in här i baksätet och jag har ställt in sätet framför mig som om det vore jag som körde. Här kan vi se att jag har väldigt gott om plats.
både för mina knän och ben, men även höjdledsmässigt. Så absolut inga konstigheter där. Sätet i sig är bekvämt, lite åt det hårdare hållet, och som vanligt med lite högre fordon, SUVar och liknande, så har man kanske inte det perfekta stödet för sina lår, men absolut inget att klaga på. Ändå en väldigt trevlig dörrpanel här, faktiskt förvånansvärt ombonat om man kan säga så. Så det är snarare något positivt här. Och även så kan jag ställa in temperatur, jag kan ha uppvärmda säten, jag kan även ha kylda säten. Så väldigt bra funktioner genom den här lilla remsan här. Så på det stora hela ett väldigt bra baksäte om man är 1,77 cm lång. Nya Toyota Land Cruiser i Executive-utförande börjar på drygt 949 000 kronor, vilket är 60 till 80 000 kronor mer än konkurrenterna Land Rover Defender och Ineos Grenadier, men hamnar lägre i pris jämfört mot Ford Bronco och Mercedes G-klass. Prissättningen känns något hög tyvärr, men här har man kanske prisat in Toyotas pålitlighet, i alla fall i jämförelse med vissa konkurrenter. Man brukar säga att försöka vara bra på allt resulterar oftast i att man blir som bäst medioker på det mesta, i värsta fall dålig på det mesta. Och här är då i fallet Land Cruiser, går det att ha det som sin daily driver? Och om vi svarar på den sistnämnda frågan, självklart går det att ha en Land Cruiser som sin daily driver. Det enda man behöver tänka på, det är att man inte allt för ofta försöker ta genvägar genom terrängen för att det går snabbare och det blir roligare. Det är i princip den enda nedsidan med att ha den som sin daily driver. Men om vi ska gå lite mer på detalj. Det är en förvånansvärt sofistikerad och ombonad bil, om man kan kalla det så. Om vi börjar med hur bilen tar upp ojämnheter från vägen. Den är ju inte optimerad för det. Den är ju optimerad för att vara en terrängbil. Och den är rambyggd, stel bakaxel. Men trots det så tycker vi att den beter sig väldigt fint på vägen. Den är inte alltför stötig. Och det är väldigt god körkomfort. Självklart inte i klass med en bil som har luftfjädring. Men med tanke på vad det är och hur den är byggd så är det väldigt bra. En annan komponent, det är hur tyst det är inne i kupén. Det är verkligen supertyst. Och vi trodde att de här jättestora sidospeglarna och den boxiga formen skulle skapa problem, i alla fall när det kommer till vindbrus här i Land Cruisern. Men det har det absolut inte gjort. Så det är kanske något för Ford och deras Bronco att titta lite närmare på hur man löser det. Även om det kanske inte är en helt rättvis kommentar, då Broncon är modulärt byggd. Och det för oss till egentligen den sista punkten som Land Cruisern försöker vara bra på, och det är den sportigare körningen, eller i alla fall det finns ett sportläge i alla fall. Och är den sportig? Nej, det skulle jag inte riktigt vilja säga, men det kanske inte är så förvånande med tanke på att vi har en 4-cylindrig diesel under huven. Så nu är jag faktiskt i sportläget, kör 60 km i timmen, plattan i mattan, och den rör sig framåt, men det hade inte skadat med 2 cylindrar till och lite mer kraft. Men det här är helt klart tillräckligt för speciellt att vara en terrängbil. Och hur är det då med förbrukningen? Ja, enligt VLTP så ska förbrukningen vara runt 10,5 liter per 100 km, vilket är okej, speciellt med tanke på vad det här är för bil, permanent fyrhjulsdrift, vikten etc. etc. Just vår körning idag är nog inte representativ för hur den här bilen kommer användas egentligen. Vi har nog haft 70-80% terrängkörning, så vi ska nog inte nämna vår siffra. Men ni har i alla fall ett exempel här vad VLTP-förbrukningen ska vara. Så på det stora hela väldigt många plus här för Land Cruiser.